vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb start från nummer 5 Fiona som enkelt sticker till ledningen. Utifrån 8 Marrakesh, där finns också 6 Max Spirit. Sedan är det 1 Rose Apple, 4 Aphrodite DVS, 3 Tony Barroso och 7 Amel's Princess. Längre ner nummer 2 Gecko Wingman, 11 Princess Beluga. Det är 5 Fiona som leder före 6 Max Spirit och 8 Marrakesh. Fjärde häst är nummer 1 Rose Apple. 500 meter, en 13,5. Med nummer 5 Fiona före 6 Max Spirit och 8 Marrakesh. Första häst i andra spår 4 Aphrodite DVS med 1 Rose Apple invändigt. I andra spår sedan nummer 3 Tony Barroso. Men det är 5 Fiona som leder. Skuggad av nummer 6 Max Spirit. Sedan 8 Marrakesh, första häst i andra spår 4 Aphrodite DVS. Hästen är på väg upp till passering 1000 meter efter en 16,2. Och vi börjar strax sista varvet. 5 Fiona leder fram som första häst i andra spår 3 Tony Barroso. Sedan 6 Max Spirit, 4 Aphrodite DVS. Tredje par invändigt 8 Marrakesh, i andra spår 11 Princess Beluga. Sedan har vi 1 Rose Apple, 12 Global Delicious. Invändigt sedan 2 Gecko Wingman, i andra spår 7 Amel's Princess. Sedan avslutar 9 Easily Offended och nummer 10 1 under. 700 meter till mål med 5 Fiona i ledning. Nummer 3 Tony Barroso finns som första häst i andra spår, 6 Max Spirit i rygg på ledaren. Sedan 8 Marrakesh. I tredje spår angriper 11 Princess Beluga. 500 meter till mål då. Jag stannar på väg in i sista kurvan. 5 Fiona leder. I rygg 6 Max Spirit. Utvändigt 3 Tony Barroso. I tredje spår kommer 11 Princess Beluga. Leder gör 5 Fiona. Utvändigt 3 Tony Barroso. I tredje spår 11 Princess Beluga. I rygg på ledan finns 6 Max Spirit. In på upploppet. 5 Fiona, 3 Tony Barroso. Så kommer luckan för 6 Max Spirit. 5 Fiona utmanas som nummer 6 Max Spirit. Invändigt 5 Fiona, utvändigt 6 Max Spirit som kommer närmare och närmare. Det blir hårt i mål! Diskvalificerad nummer 8, Marrakesh. Kristoffer Eriksson.